And Rolani. Rolani mot Akpovieta. Det är bra spelat. Akpovieta kan ta avslutet. Skjuter men över. Han har möjlighet att släppa den vidare. Gamla lagkamrater. Oj då, vad händer här? Det blir riktigt stökigt. Och det är väldigt nära. Det är inte över än. Det kommer kanske ett avslut. Rolani dribblar. Och så kommer ett skott! Och det är väldigt bra. Det är mål. 1-0 Helsingborg. Och då gör han mål. Bradley. Surprise! Rolani. Men vilket misstag. Det var inte mer än 3-4 minuter känns som Bartosz Grzelak, huvudtränaren i Frej, påpekade att de måste sluta släppa in billiga mål. Och här bjuder ju Ruben Åhman på det där läget. Håller på att rinna ut i sanden, men Rolani fångar upp bollen. Läckra dribblingar sen. Rolani. Ja, bra spelat mot Eriksson. Eriksson snett inåt bakåt mot Christensen. Och där är Akpovieta. Och då är det kvitterat till 1-1. Åke Akpovieta gör 1-1. Akpovieta. Akpovieta igenom och chippar i stolpen och turen går inte i mål. Det blir bara en hörna. Lange tycker att han blir fälld in i straffområdet när han bara ska slå in den där returen. Det är Akpovieta som lyfter den i bortre stolpen. Den studsar mot Lange. Och så är Vasil där med ett långt ben. Spelat av Rolani på nytt. Han dominerar kraftfullt och så gör han på det viset! Surprise Rolani! Men det är ingen surprise att han gör mål. För han är ju fullständigt lysande i den här matchen. Minut 60. Surprise. Åh, oh, vilken tunnel på Karlsson som hände kanske. Kolla på den här tunneln. Oj då. Ja, ah, läcket från Surprise. Oj då. Ja, ah, läcket från till ett inkast för Helsingborg, Bojanic. Ett mål ger ju Helsingborg i alla fall en glutta hopp om framtiden. Rolani, titta. Gamla var det så det är Bradley Surprise Rolani. Och med det där vänsterskottet är det 1-1 i matchen. Så är det lite för bråttom nu med Helsingborg som vill så mycket. Ja, det är ett snyggt mål han gör. Och bra nedlägg där. Fint gjort av Rolani. En och två gånger och så passningen sen.
Ah, vad läckert av Ralani. Han bjuder på fin passning av Ralani mot Eriksson. Här och kanske för Helsingborg. Jajamensan, han gör sitt tredje mål den här säsongen. Jesper Lange 1-0 Helsingborg. Se till att Helsingborg till slut kan göra det målet. Eriksson med inspelet. Ralani, bra gjort, släpper för Eriksson. Och här då är det ju öppet. Lange finns ju där. Precis där man vill att han ska vara. Framför mål och bara kan stöta in 1-0 målet. Jag var back på veta. Bradley Surprise. Adam Eriksson på vänstersidan. Level 2 bollen här. Nej, Surprise sätter fart. Frispark. Bra fint av Bradley Surprise. Ralani ut mot Akpoveta. Akpoveta skjuter och Pettersson är inte på den målen. Ralani har det. Han har kommit in i spel. Han är skicklig. Han tar sig runt. Och vad bra gjort av Bradley Surprise. Ralani sätter full fart mot mål. Ska han göra mål också? Han spelar in och så kommer skottet i mål! Det kommer 2-2! Och Akpoveta stannar upp i sitt firande för stunden. Och vi undrar, var det godkänt eller? Matchen över. Det var det absolut sista som hände här. Jag ska berätta för er att det kommer intervjuer i C-more efter matchen här när vi stänger butiken härifrån. Osman Agic igen som gärna slår de där crossbollarna. Vill gärna vända spelet och Bradley Surprise hoppar undan. Och vad bra gjort av Bradley Surprise med den långa löpningen med bollen fast på foten. Ingen offside på Max Svensson. Max Svensson skjuter iväg bollen. Returen i mål. Jajamensan, den sitter till slut för Helsingborg. Och det är Åke Akpoveta som gör målet. Men vem startar det här anfallet? Jo, det är Bradley Surprise för Ralani. Men målskytten är Åke Akpoveta. Häng med här nu. Här håller balansen i Jesper Brands närvaro. Och här är det ingen offside. Han ligger i linje där. Och så kommer returen när Mergim Krasnici lämnar den. Istället via Rusik. Och det där är ett snyggt mål! Och det är 2-1 för Helsingborg! Inhopparen Brandon Ralani. Det är ett riktigt läckert fotbollsmål. Kadeveri nickar bort. Ralani lägger upp för en liten lyftning. Och Andres uppe till mitten och utjämnat!
genom lagkaptenen Peter Larsson. De jobbade sig fram till den här målchansen. Vede. Och vilken fin crossboll. Väl avvägd mot Surprise Ralani. Nu kan han utmana en mot en och det gör han bra. Här kommer han, Ralani, och Jordan Larsson gör 1-0 för HIF. Det är ett mönsteranfall. Ralani. Det där är ju riktigt bra gjort av Bradley Ralani. Som spelar in bollen. Och det är mål! Det är självmål från Sauli Väisänen. Och 1-0 Helsingborg. Med Ralanis förspel på kanten. Ett självmål var till och med på Väisänen. Så är det. Jättefint gjort av Ralani. Och ja, ytan fanns det bakom. Snabbspelare, ta sig in i den bara. Sauli Väisänen stöter bollen i eget mål. Sedan Ralani gjort det där så bra på kanten. Kanske matchens främste spelare som ligger bakom det där.